Ja, här finns jag, Anders Andersson och Noah Bachner uppe på Norrporten Arena i Sundsvall där vi egentligen då hade tänkt att prata om fotboll till att börja med, och så blir det inte idag, herrarna, för de här bilderna har kommit till oss. J-Södra mot Östersund, nykomlingsmötet där en person tar sig in på planen, slår ner målvakten i Östersund, Ali Keita. Jagar i fatt honom utanför bild här, 25-30 meter. Vi har inte bättre bilder än så här. Och slår ner honom, grips och förs ut från arenan. Och matchen avbruten. Vad är din kommentar, Anders? Man blir så ledsen. Väldigt, väldigt beklämmande när det är så mycket goda krafter inom fotbollen. Publikrekord till arenorna förra året. Och klubbar, supportrar, SEF. Alla kämpar för att det ska bli bättre och positiv stämning. Sjukt tråkigt. Kan man instämma med det Anders säger. Det är ju väldigt tidigt att dra slutsatser om vad det här beror och inte beror på just det här fallet. Men naturligtvis bara väldigt, väldigt tragiskt. Vi har kommentaren nerifrån Stadsparksvallen som låter så här. Beskedet till slut. Vi har med oss Niklas Bengtsson nu som är matchdelegat. Vad har du att berätta, Niklas? Matchen kommer inte att återupptas. Östersunds målvakt är fysiskt skadad och behandlas just nu av läkare. Han är avråds från att fortsätta spela. Östersund känner inte att de är trygga att fortsätta matchen, och därför har vi tillsammans valt att inte fortsätta matchen, utan matchen är avbruten här och kommer inte att återupptas. Och hur kommer det här att hanteras då fortsatt? Det är ju tävlingskommittén och andra instanser som kommer att ta vid här. Så vad det blir för resultat och vad som händer efter det kommer en rapport från mig och det kommer en rapport från domaren. Vad säger du om det inträffade? Nej, det är ju fruktansvärt tråkigt att vi ska behöva vara med om detta på en fotbollsmatch. Det är sorgset och tråkigt att behöva se en sån här trevlig tillställning för övrigt. Att det kommer in en människa som inte har på arenan att göra. Det är hemskt. Vet ni någonting om den här personen som attackerade? Nej, han är anhållen och polisen har fört bort honom. Och de kommer väl göra sina förhör med honom, men han är omhändertagen. Ja, otroligt tråkigt på alla sätt och vis. Chockartat och obehagligt för alla som var inblandade där nere på planen. Förmodligen för många andra som tittar på det också. Hur uppfattade du situationen? Jag får påkallad uppmärksamhet från någon av mina kollegor att det någonting händer. Och det händer ju när spelet, så vitt jag kommer ihåg, på andra sidan planen. Och så fort jag vänder mig om ser att en åskådare är på väg in och jag springer dit instinktivt. Och tillsammans med spelarna blir det ju en stor grupp med folk och lite palavalik utbryter där. Du med din stora erfarenhet av fotboll, har du varit med om något liknande? Nej. Visst har det funnits åskådare som har sprungit in på planen, oftast av snälla syften att krama spelare eller liknande, men aldrig någon som attackerat en spelare och inte misshandlat på det sättet som skedde. Det var olustigt. Vad sa ni på mötet? Ja, vi diskuterade olika alternativ. Vi konstaterade att Östersunds målvakt medicinskt sett inte var okej att fortsätta spela. Han undersöktes av läkare och avbrott från att fortsätta spela. Detta sa Jonas Eriksson, huvuddomare i matchen mellan J-Södra och Östersund, som alltså avbryts. Vi har fått in nya bilder, ska vi säga, på det inträffade. Och det här är... Ja, ni ser att det går ganska snabbt här, men... Att den mannen som springer in och attackerar jagar alltså Keita en bra bit innan han får tag i honom. En synnerligen riktad attack. Det är ju inte en slump att han springer in och får tag i honom, utan det är en ren jakt. Mm. Ja, och dessutom gestikulerar och pekar på honom efteråt. Det ser ut som ett offer han har valt ut, och det är en väldigt aggressiv, väldigt, väldigt aggressiv sak att göra. Mm. Detta bilder alltså från Stadsparksvallen tidigare under kvällen, och tyvärr så hamnar då den uppe på samma nivå som ett par tidigare skandaler, och det här är ju bilder som man trodde att man hade fått se klart. Per Hansson minns vi, som attackerades i derby mellan Helsingborg och Malmö FF till exempel. Vi har ju äldre exempel. Dessutom, det här är från 1995 när domaren Anders Frisk attackerades. Våldsamma handlingar det också, och det här hamnar ju uppe bland dem.
Ja, så självklart. Det är ju en, vad ska man säga, en attack av samma natur egentligen. Och som Anders inne på här tidigare, tycker jag att det är väldigt viktigt att belysa att det finns så liksom, mycket krafter inom svensk fotboll som arbetar för att fotbollen ska rengöra sig från den här typen av incidenter eller idrott uttaget. Det här gäller väl inte bara fotboll. Men och att deras arbete är fortsatt viktigt helt enkelt. Vi ska ju dessutom nämna att det är ganska många år mellan de här bilderna. Så att bara för att man buntar ihop de här kort efter varandra så är det ju inget särskilt vanligt förekommande företeelse. Men nu blir det är ju ett arbete där man måste utreda vad som har hänt och sen också dela ut poäng. Precis, nu vet jag inte vad som händer. Det är en match tidigare år med IFK Göteborg i Malmö, Tobias Arna fick en banger mot sig och tilldelades Malmö 3-0-seger. Vi får se vad som händer här, men det är en person som springer in och det är ju jättesvårt att försvara sig mot. Och jag förstår, det känns väldigt hopplöst när sådana människor finns på fotbollsarenor. Och för Jönköping Södras del, det här är ju ingenting som de har levt med under säsongen. Det har väl inte funnits någon hotbild just på J Södras matcher, att det skulle vara extra mycket fans som beter sig där? Nej, jag vet, mig veterligen har det här inte hänt på någon allsvenska arena den här säsongen. Det känns som, eller på särskilt länge heller, som du sa, Per Hansson är ju den senaste incidenten som vi har haft. Så att, nej, det är att liksom, innan man vet mer om vad som har hänt här, och det blir väldigt lätt att dra stora slutsatser fort och börja prata om vissa typer av problem för fotbollen, så ska man undersöka vad det var som faktiskt låg bakom och vem den här personen är och varför han gjorde som han gjorde. Oerhört, oerhört tragisk incident, räcker med att konstatera det. Ja, väldigt svårt att prata om att det här skulle egentligen vara ett supporterproblem. Det här är ju, det är ju en sjuk människa. Ja, naturligtvis är det inget supporterproblem. Nej. Detta om det vi vet ifrån Jönköping och matchen som alltså fick avbrytas mellan J Södra och Östersund. 90 minuter spelade när en person tog sig in och slog ner målvakten Ali Keita.